Hej allihopa. Och välkomna till en ny video. Ni vet vad som ska testas idag. Och det är Tan Ravel Pro. Ja, jag gjorde en sån här video. Det var typ en av de, inte av de första videorna, men alltså jag en av de första videorna som gick jäkligt bra. När jag testade den första Tan Ravel. Nej, så att jag har haft den här morgonrocken i för många videos här nu. Ja, vi ska ju inte överkonsumera allt och köpa nya morgonrockar. Det ska vi inte göra. Oh my god, en flugga. Men hur gör jag då? Do not shake. Okej. Det luktar lite starkt. Får man inte andas eller? Eller? Näsan kanske är bra. Den vi har gick faktiskt väldigt, väldigt bra. Så gå ner och titta på den. Men det var ju så här 3 år sedan. Tre år sedan, ja. Då var jag inte i det här lilla badrummet. Jag ska ju ta tag i och renovera det här jäkla badrummet för att det... I don't like it. Som ni säkert förstår. Strunt det. Liksom, jag är glad att jag har ett badrum kan vi säga. Så, nu ska vi se. Alltså det är, man har ju sett väldigt många göra reklam för det här. Jag har köpt den här själv. Jag har inte fått den utskickad till mig. Så att nu kommer jag verkligen få min ärliga åsikt. Så det har redan varit massa samarbeten. Men ja, det man får hem är då ett block. Man får den här nya maskinen. Och en färg. Och jag vet inte, jag betalade så här 1200 kronor. Vad billigt det blev. Men som sagt, jag tror att Bianca har någon kod nu. Undrar om den fortfarande är giltig. Den kanske inte är det när jag lägger ut den videon. Men om den är det så länkar jag den där nere. I alla fall, vi ska öppna den här. Åh herregud. Ingen text, bara bilder. Så det finns så här A, B, C, D, E, F, G och så vidare. Jag har laddat den i alla fall. Så det man ska göra är att göra så. Sen ska man ta upp den saken. Och sen, och det var ju inte jätteavancerat i alla fall. Det känns som att man kanske skakar den här. Vrider på den här saken. Ska den klippas bort kanske? Ja, det är någonting som ska klippas bort. Det stod inte. Jag måste gå förbi liksom min kamera, min ring light för att liksom ta mig till saxen. Då ska jag klippa bort den här saken. Det hände ingenting. Men hur fan ska jag bort den här? Men alltså gud. Luktar gott i alla fall. Gud, ska jag ringa någon eller som har testat den här? Vi ringer Jennifer. Om hon vill svara. Nej, jag fattar, det är söndag kväll. Hon lär hänga med sin kille liksom. Ja. Inte tillgängligt. Vem fan ska ni testa det här då? Har Jessica testat den? Vilket ju... Hon är också kille. Hello! Dålig uppslutning. Vad fasiken. Hallå, hör du mig? Ja, hallå. Jag håller på att spela in min Tan Ravel-video. Har du använt den? Ja. Har du det? Sorry. Har du använt den här? Mm. Ja. Hur, det är någon grej, hur får jag bort den saken?
lite skruvar för att skruvas. Jag skruvade för kort. Oh my god, jag försökte klippa bort den där. Och det var verkligen inte vad jag skulle... Jag vet, för jag gick dit och sen bara, aha, jag ska gå ännu längre. Oh my god, jag är dum i huvudet. Fasiken. Ja, kolla hur det går för dig att kalla i den väskan i filmen. Är det svårt eller? Jag vet inte, jag fick till det jättebra första gången, men sen så är det liksom också utanför allting. Ja, vi får se. Men tack för hjälpen då. Ja. Då är jag dum i huvudet som vanligt. Bra, bra. Vi ses. Tack, tack. Okej, okay, alltså gud. Jag hade liksom gått för kort. Alltså jag är dum i huvudet. Jag tog liksom inte i. Men då har man nästan klippt bort den i alla fall. Okej, okay, då ska vi se. Hur mycket ska man lägga i då? Det står inte. 18 milliliter. Nej. Fill the tank by squeezing the tanning liquid. Okej, okay, men hur fast, hur jäkla mycket ska man ha då? Okej, okay, jag lägger i den här då. Och sen så. Vadå, hur mycket ska jag ha? Det så, jag kan ju inte bara fill the tank. Alltså hela liksom. Nej. Eller vi testar så då, eller? Okej. Okay. Och sen... håller i den och sprayar där. Hur? Okej. Okej, jag blev inte direkt jättebrun, eller? Men det luktar typ exakt lika grann som förra formulan. Okej, okay, ska man köra lite deklotage? Det luktar lite mindre. Oj, oh, jag blev redan alltså, direkt brun. Oh my god, det är världens brut. I love it. Oh, jäklar vad brun. Okej, okay. Ska vi ta lite på kroppen? Wow. Det är verkligen helt sjukt. Ska vi testa på benen? Eller? Gud, ska jag köra en vända till ansiktet eller? Det står inte hur länge jag ska spraya. Men innan i alla fall. Nej men nu blir det så. Innan med den för... Åh gud, jag är så brun. När jag gjorde den här med den gamla så tog det så här jättelång tid. Nej men det går så snabbt. Så jag har lite armar. Jag är lite rädd för det här med att ta på kroppen. To be honest, det känns som att det kan bli randigt för att man typ inte täcker allt. Men jag är ju verkligen direkt brun. Som sagt, problemet med alltså, den förra tan revel som många upplevde var att färgen försvann efter några dagar. Jag vet inte hur länge jag kommer kunna ha wear test på det här. Men jag kommer publicera den här tisdag morgon. Så... jag kan ju göra sista check-in tisdag morgon hur det ser ut liksom. Men alltså jag är väldigt imponerad. Men det var väldigt oklart så här, hur mycket ska man fylla med? Men jag tog ju obviously alldeles för mycket. Så det blir lite waste. Ska vi ta en sista vända? Gör inte. Men armar kanske är asigt. Okej, nu är jag så jäkla brun. Men ja, då kommer man ju behöva tömma den här då.
Jag antar att det inte är så fräscht att låta det ligga i. Men jag tycker i alla fall att vi ses. Gud. Kolla runt mina bryn. Ser ju väldigt intressant ut. Men ja, jag häller ut det här då, så ses vi imorgon bitti. Okej, jag är bara inne, det är inte morgon, men alltså. Jag har liksom främst färg här i mitten av ansiktet. Det blir väldigt intressant. Alltså, jag, har jag ens tagit någonting? Jag har fortfarande inte hällt ut. Har jag liksom tagit? Ah, men det här kommer. Det här kan bli katastrof för att jag har gjort det här för mycket. Det är inte Tamrils fel. Jag ber om ursäkt till alla som kommer hata mig nu. Men ja. Så att jag fick lite i ytterkanten också. Okej, nu häller jag ut den här. Ursäkta. Nu har jag ju inte studieljus på. Nej men alltså. Det ser helt sjukt ut. Jag tror verkligen jag tog. Jag tror att man ska liksom ta så här en gång. Men det är bra om man. Det här är så här 100 lager av Tan Rebel video. Alltså hjälp. Alltså jag är rädd hur jag kommer vakna upp imorgon. Okej, jag pratar lite med andra som har använt det här. Och jag ska nog ta bort lite i mitt ansikte. För att också så här, det här torkar liksom inte. Gud. Så jag ska ta bort med en pad och vatten. För det kommer liksom, oj herregud. Det kommer liksom bli mörkare sen ändå. Och så efter att jag har tagit bort så blir det ju mörkare ändå. Jag vet inte. Jag tror jag är en brunare. Alltså jag ser helt förrörd ut. Men som sagt. Jag tror ju, alltså gud. Fasigen. Jag lägger in en bild hur jag såg ut innan jag la på. Jag tror att jag hade sett helt galen ut om jag lät det ligga kvar. Ja, bröstet. Ja, ser ganska brunt ut. I alla fall. Men vad fan ska jag göra nu? Jag måste gå och äta frukost. Jag har känt. Då var vi tillbaka. Som ni kan se så är jag ju väldigt brun. På bröstet. Jag pratade lite med Jennifer igår och hon sa så här: den är väldigt bra om man vill bli brun direkt liksom. Alltså så här, till exempel på överkroppen. För att jag är ju verkligen brun här. Ansiktet är också väldigt brunt. Men just det, jag har hällt i vatten i den här för att jag ville göra rent den. Jag vet inte riktigt hur jag tömmer vattnet. Så det är inte så bra med det. Jag så här försöker att. Men det försvinner liksom inte. För jag bara för förra Tan Rebel så var det ju väldigt lätt att rengöra den. Så det måste ju finnas något sätt. För att jag inte vet det. Men ja, då häller vi i. Och väldigt lite. Och hjälp, och hjälp. Ja. Och hjälp. Det var ju precis som Jessica sa, det här åker liksom inte ner. Det blir jättekladdigt om händerna. Ah, ja oh, gud. Det liksom droppar överallt. Det gjorde det inte igår. Intressant. Det liksom åker typ inte ner. Riktigt. Och om jag gör det på händerna så i händerna svarta. Så jag får torka om den här. Men den är inte supersmidig. Jag hade ju hellre velat ha en pipett. Så som de andra små mini grejerna. Man kan fortfarande använda dem. För det är exakt samma formula. Yes. Och nu kommer ni få panik över att jag har håret framme. Men vi kanske kan lägga den i här. Ja. Så då kör vi väldigt, väldigt lite. Alltså det tar verkligen så här 15 sekunder. Så vi. Mm.
Är det typ att det här räcker? För jag vill ju inte att det ska bli samma panik igen. Nej. Så då kör vi det här då. Det gick ju hur snabbt som helst. Men återigen, nu finns det ju asmycket kvar. Men det här kanske är okej att det ligger kvar. Jag har ju fasken inte läst någonting i boken. För att i och med att det är väldigt svårt att tömma den. Okej. Också. Vad lite fläckar jag på den här. Bara ni kan ta upp och så kan ni ta ner den igen. Men där vill jag ju få reda på. Spring tunnel liquid. Cleaning. Put clean warm water at the tempered at the probes. Push a spray bottle. Aha! Det är ju väldigt bra. Men gud vad bra. Så man häller i varmt vatten i den här. Och så trycker man på knappen och så kommer. Det är ju väldigt bra. Det hade man ju också kunnat räkna ut. Men ja, det här får väl ligga kvar då. Förhoppningsvis så möglar det inte här inne. Men ja, man ska hälla i väldigt lite. Man behöver otroligt lite. En av liksom fördelarna med Tan Rebel är då att man ska kunna sminka sig över typ direkt. Så nu känns det lite kladdigt. Jag ser också otroligt fläckig ut. Så jag tänker att jag ska testa det och se hur det blir om jag sminkar mig över. Så vi ses liksom i mitten av sminkningen. Alltså problemet när man sminkar sig och har liksom typ ganska nygjord bus i ansiktet är att man ser grå ut. Så den här sminkningen gjorde jag då att jag tog min color correcting som är lite mer rosa för att få lite varmare ton i ansiktet. Så jag tog den liksom under ögonen, näsvingarna, lite sådär. Och sen så tog jag min krämbronzer från Anastasia och bara tog ytterkanten för så här, hudtonen är ju ganska utjämnad tack vare brunt av solen. Så jag behövde liksom inte så mycket av det. Så därför tog jag bara krämbronzer, sen tog jag concealer och sen lite puder, rouge. Så här kanske det ser bra ut, men jag vet inte. När jag tittar på mig själv i spegeln så ser jag väldigt grå ut. Men, annars så liksom, jag har ingen primer, jag tog bara lite ansiktskräm över Tan Rebel. Och jag tycker att det liksom la sig ändå väldigt fint under sminket. Eller med sminket över. Jag har min egna palett såklart. Som jag gjorde tillsammans med Gloss Gods. My favorite palette. Alltså jag, den är så versatile. Alltså det går att göra så jäkla många sminkningar. Så det här är lite reklam för min palett. Paletten ser ut så här. Så jag har använt först Nightfall. Den här lilla lila. Sen lite av Love ytterkanten. Sen scent på locket. Och så tog jag faktiskt en brun eyeliner kajal från Fenty Beauty. Tog det över fransraden, men hade jag lika gärna kunnat tagit Love, den mörka. Och sen såklart Prosecco i ögonbrån. Så nu ska jag spela in en video. Och ja, så vi ses lite senare. God morgon. Det här är liksom samma dag som jag publicerar den här videon. Men om jag ska sammanfatta, så här ser det ut idag. Det ser liksom väldigt fräsch ut. Jag duschade igår för att jag spelade in ett samarbete. Jag duschade, men jag liksom skrubbade bort sminket som jag hade ovanpå och liksom duschade ordentligt. Så här, ja, jag är väldigt fräsch. Så jag vet liksom inte huruvida det här kommer liksom hålla mycket längre än det förra. Men det är ju typ inget jobbigt för att det tar ju en sekund att sätta på en ny bränna. Så det är liksom, alltså det tar ju, går ju så här snabbt och sen är man superfräsch igen. Så alltså, det är ju otroligt bra. Och om man har den här rabatten, Future, jag testade, då kostar det 1 000 kronor. Jag köpte i ordinarie pris, vad bra. Då kostar det 1 200 kronor. Men det är bara man köper liksom med maskinen. Och sen så kostar påfyllning så här mycket. Så jag tycker att som sagt, det är ju väldigt lyxig grej. Man blir otroligt fräsch och väldigt snabbt. Jag tycker kanske att man ser lite väl grå ut. Det är kanske bara jag som är van att se orange ut. Men jag tycker att man blir väldigt snygg och fräsch. Och att en otrolig förbättring från förra. Men
som ni såg och det som Jessica berättade, att det blir liksom, det kommer väldigt mycket produkt utanför när man applicerar, alltså att jag häller i den här produkten andra gången. Och det var ju väldigt konstigt att det inte blev så första. Och därför hade man kanske föredragit pipetten också, för att man behöver ju inte så jättemycket produkt. Så ta mycket, mycket mindre än vad du tror. Och så får du fylla på om du bara, nej nu vill jag ha mer. Men du behöver så lite vätska i den där. Och det är därför jag bara, så här, varför är den så stor? Men då tror man ju att man ska ha i mycket mer liksom vätska än vad som egentligen behövs. Det var det som jag bara, jag tar så mycket första. Så om ni älskar busar, om ni älskar att ha brunt ansikte. Jag bryr mig inte om jag har brunt ansikte eller inte, för att jag matchar ändå liksom kroppen med min foundation. Så jag brukar inte ha bus i ansiktet. Men för er som gillar att ha de här no makeup days och ändå vill se superfräsch ut, så är det här superbra, men väldigt dyrt. Så då får man försöka passa på när det är rabattkoder. Så ja, men ja, jag gjorde verkligen alla fel som ni slipper. Så jag hoppas i alla fall att ni tyckte om den här videon. Glöm inte att följa mig om ni inte redan gör det. Så ses vi igen på torsdag. Hejdå!